Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är tuff körning där framme. Nummer 3, Jessica Sisu, öppnar bra. Blir galopp för 4, Örnas Regina, utifrån också nummer 5, Gladys R. Sedan i andra spår 6, Lo Diablo, invändigt nummer 1, Luck Pennywine. 5, Gladys R, på väg att överta ledningen. Före 3, Jessica Sisu, 6, Lo Diablo, 500 meter, 14,3. Tredje par invändigt för 1. Diskvalificerad nummer 4, Örnas Regina, Anders Kristiansson. Varv återstår. 5, Gladys R, före 3, Jessica Sisu, 6, Lo Diablo. Sedan är det 1, Luck Pennywine, och nummer 8, Fogad Albar, som i ryggar 11, American Standard. Invändigt i fjärde par hittar vi sedan nummer 2, Jennifer K. Femte par invändigt sedan för nummer 10, Rose Apple. I andra spår, New Cathy Dragon. Sedan har vi också nummer 12, Billie Jean PC, och nummer 7, Mojen. 1000 meter, en 16,5. Nu är det knappt 1500 meter till mål med 5 Gladys R i ledningen. Utvändigt 6, Lo Diablo. Sedan 3, Jessica Sisu, 8, Fogad Albar. Tredje par invändigt för 1, Luck Pennywine. I andra spår 11, American Standard. Sedan är det 2, Jennifer K, som utvändigt har nummer 9, Cathy Dragon. Därefter nummer 10, Rose Apple, och 12, Billie Jean PC. Och sedan avslutar nummer 7, Mojen. Vi börjar strax sista varvet med 5, Gladys är i ledning. Utvändigt 6, Lo Diablo. Där bakom 3, Jessica Sisu, 8, Fogad Albar. Angrepp i tredje spår från 11, American Standard. Har rygg 12, Billie Jean PC. Invändigt finns 1, Luck Pennywine. Mellan hästar 9, Cathy Dragon. Sedan längre ner 2, Jennifer K, 9, Mojen, och nummer 7, Mojen, och nummer 10, Rose Apple. Då är det galopp längre ned för 7, Mojen, samtidigt som hästarna är på väg upp till 2000 meter efter 1.15,8. 5, Gladys R, 6, Lo Diablo, i tredje spår 11, American Standard. Där bakom är det nummer 3, Jessica Sisu, 8, Fogad Albar, och 12, Billie Jean PC. 5, Gladys R, 6, Lo Diablo, i tredje spår 11, American Standard. I rygg finns 12, Billie Jean PC. I rygg på ledaren har vi 3, Jessica Sisu, mellan hästar 8, Fogad Albar. Men det är 5, Gladys R, som kommer först in på upploppet med 6, Lo Diablo, närmast längre ut 11, American Standard. 5, Gladys R, 6, Lo Diablo, längre ut 11, American Standard. Fortfarande nummer 5, Gladys R, galopp för 11, American Standard. Och det är 5, Gladys R, som är på väg mot segern. Nummer 5, Gladys R.